Vem har gjort den? Men... Va? Nej. Och jag tänkte köra på en sån här, en knapp trombon med tre knappar på. Det kanske är att kasta sig ut lite för mycket så här i första låten. Men jag är ju van att dra fram och tillbaka på trombondraget. Och så håller jag på och tutar lite hemma på olika instrument som jag tycker är kul att lära mig. Och det kan låta jättefint om den är hemma. Så tar jag med och spelar med ett band och då blir man nervös och stressad och trycker på fel knapp. Men jag tycker jag måste ju tvinga mig. Den kan låta fint. Det här är ett nykomponerat nummer. Sundbybergsberättelsen heter den. Och det är Milo Mabesi som har knåpat ihop det här. Det bygger på statistikuppgifter ifrån administrationen här i Sundbyberg. Jazzklubben har sin del i det hela förstås. Och det här är ju helt orepeterat. Så att nu är det viktigt att bandet lyssnar. Jag läser direkt från notbladet här. Som jag har ett exemplar av. Ja, det har ADB-behandlats, statistikuppgifterna, och det börjar med lite spridda uppgifter presenterade av Hans Larsson i basfiolens högsta Pippi Fågel-register. Gärna med stråke eller fingrar. Vänta lite här, det kommer mera information. Så småningom mynnar de här basrapporterna ut i en sammanfattning presenterad genom en långsam New Orleans blues i S-dur.
Det intressanta med den är att det fortfarande är basfiolens höga register som är centrum för vår uppmärksamhet. Ja. Det är en feature för dig alltså som Milo... Och för att understödja Hans i den här svävande uppgiften så kommer Mats efter en stund och småmalschar lite på trummorna. Och jag ska blåsa ner tuban som står här bakom. Och om gitarren, Uno, så står det så här att efter en stund ska du göra någonting lagom passande. Och sedan, enligt Milo Mabesi, så kommer den här bluesen att övergå i rena fianterier för att abrupt avslutas med ett tvärstopp. Varsågod, Hans Larsson, kontrabas. Jag är glad att nu fick jag chansen att klämma in tuba i det hela. Och Hans Larsson som spelar så himla fint på sin kontrabass och sjunger samtidigt. Det är ju roligt att kunna göra det och samtidigt ge ett basinstrument till. Det för mig var det en trevlig upplevelse i alla fall. Vad lång den är.
Tack. Jag vet, det är löjligt att börja en låt så här och sen bara sluta här. Men det är inte så ofta som, i alla fall som jag är ute och får bestämma själv. Jag spelar med andra som säger vad man ska göra för låtar och vilka hattar man ska ha på sig och massa konstiga saker hela tiden. Och så, ja det är faktiskt sant. Och halsband och grejer. Och så sitter man här och får säga åt de andra att nu ska ni vara tysta en låt och ska jag testa en grej. Och jag kunde inte fortsätta när jag kom in på I'm in the, nej, vad heter den? In the mood. Och därför att jag blev distraherad och jag måste berätta varför. Jag kan bara komma ihåg en kemisk formel eller vad det heter. Och det har min mamma lärt mig att tricket är in the mood. H2SO4, det blir svavelsyra. Ett tips för alla er som har er skolgång kvar med tentamina. Fråga vad jag tror på. Jag tror på programändring. Vi hade bestämt ceremon 1, men nu har vi fått begäran här från baren att spela en skitig blues. Och då tänkte jag på en låt som heter Kidney Stew. Storyn är helt enkelt, det är en kille som kommer från Texas tror jag, som han har kommit upp sig lite, flyttat in till stan, blivit jetsättare och äter rysk kaviar och sånt. Men så längtar han tillbaka i alla fall till slut till den gamla tjejen Sue och hennes kidney stew. Det är alltså njurstuvning hemma på gården. Det tar längre tid att förklara det än att sjunga det. Det tar bara 2 rader. Och vi kör en instrumentalt dessutom. Thank you.
Oh!
Kommer något som är ganska ovanligt. Det blir ett trumsolo på en jättelångsam ballad. Varsågod Mats.